Ja, då är ni hjärtligt välkomna tillbaka till Crusader Kings 2 med mig, Basse. När vi lämnade oss senast så hade vi fortfarande en del beslut här att ta. Framförallt då så tänker jag när min härskare här, King Rincewind av Discworld 1, som är ful, skapliga stats, sådär. Hans arvinge är då Duke Sven, och han är inte dynastisk arvinge, och det är då game over om jag skulle dö nu. Jag ska börja med det här, pick an ambition, och min första ambition här är att gifta mig så jag kan påbörja min ett. Och ruler unmarried, you should get married. Det tänker jag också försöka bli. Vi ska arrangera ett giftermål med någon lämplig. Då har vi här ett antal prinsessor. Byzantine Empire är ju bra, men ligger för långt bort. Danmark är bra. De här blåa flaggorna indikerar att det blir en allians om vi gifter oss, vilket är mycket bra i början av spelet. Jag skulle ju... Det finns danska och norska prinsessor. Jag tänker dock sikta på Norge först, tror jag. Så det som skulle vara bra, det är ju kanske en dansk prinsessa. Man ser här ålder på dem och vad de har för traits och stats. 16 år måste man vara för att kunna gifta sig i det här spelet. Innan dess är du trolovad. Ja, prinsessa av England. Ja, sen kommer vi ner här lägre rank. Då är det hovfolk. Det är inte så bra. Man vill ha någon med lite inflytande. Så jag tror faktiskt... Agnatic, Cognatic... Nej. Danmark kanske... Kunde vara något. Det bysantinska imperiet är bra, men det ligger flott bort. Skulle vara att det finns ingen romersk... Holy Roman Empire. Ja, varför gillar inte ni mig då? Ja, jag är ful, ja, just det. Förlåt, varför gillar du mig då? Du blir bra diplomati med bysantinska imperiet. Intressant. Men en dansk prinsessa då, kanske. Vi har Sigrid här. Och vi har Gunnhild. Båda är legitimized bastards, oäktingar som dock har legitimiserats, eller hur fan man nu säger det. Vilken av dem som helst, det blir bra egentligen. Det är bara att kolla på stats egentligen. Man vill ju ha någon som brave, wrath, gregarious, gluttonous. Det är ju inte jättebra. Brave, ambitious, just, humble. Ja, hon är bättre. Och vi får en allians med kung Sven av Danmark. Så du där, vill du gifta dig med mig? Och så ska vi ha ett character focus. Vi har rätt okej med det, men jag tänker nog ändå försöka välja ett fokus här. Det här är från DLC:n Way of Life. Här kan man utveckla sin karaktär lite ytterligare. Jag behöver bättre stewardship så jag kan öka min eget landhållning. Domain size, jag har nu tre. Jag äger tre grevskap. Vi kan se här, det är Västergötland, Närke och Södermanland. Det är mina tre grevskap. Så har jag ett hertigdöme av Västergötland också. Och så är jag kung av Sverige. Men jag kan ta ett grevskap till. Men jag vill helst kunna ha lite mer marginal. Jag kan tänka mig, det här är rätt bra, för då får man bättre city vassal opinion. Alltså mina vasaller i städerna kommer gilla mig mer, och då kommer de förmodligen ge mig mer skatteintäkter. Så vi kör den. Jag kan skapa två titles. Hertigdömet av Bergslagen och hertigdömet av Småland. Jag kan, men jag kan inte, för jag har inte tillräckligt med pengar. Pengar har vi här. Här har vi prestige. Här vid piety. Man kan säga att man betalar olika saker med de här grejerna. Pengar betalar man mutor, byggnader och olika saker med. Prestige, det är
kan användas. Man bränner prestige för att avrätta folk, till exempel i fängelse. Och ju högre prestige, desto mer väl ansedd är man av andra härskare i det här spelet. Och piety, det har lite mer med hur respekterar man av prästerskapet och påven i det här fallet. Men nu tror jag vi ska opausa det här. Vi ska se om vi får något svar på vårt giftermål. Dangerous factions, det tog inte lång tid. Där har vi han, som jag nämnde förra gången. Prins Erik for Sweden, det är en faction som har bildats där de vill ha prins Erik som ny kung. Och han har då en styrka av 141% av min egen. Han har 2059 män, vilket är 141% av min styrka. Han är alltså rätt så livsfarlig faktiskt. Han är min vasall. Jag skulle försöka se om jag kan döda honom. Kill Prince Eric the Heathen. Det här är en plott jag har dratt igång nu. Och jag kommer att out-invita till den plotten. Och så ska vi se. Vi slår på opausa det här. Så får vi se om det händer någonting. Jag behöver det här giftermålet lite snabbt. Jag behöver en allians med Danmark. Jättefort, tack. Innan han gör sitt move. För han kommer att vilja kräva. Ah! Vi har gift oss. Vi kan välja att samla in pengar eller prestige. Och i det här fallet så, det är inte så mycket pengar, men det är ganska mycket prestige. Och jag behöver prestige. Så vi tar det. Och det här innebär nu då att jag har dels en fru. Och jag har en allierad. Kungen av Danmark. Han gillar mig, ja, rätt så mycket. Men jag kan inte skicka en gift till honom. Jag har inte råd. Han vill ha mer än vad jag har. Jaha. Nu har jag fullföljt min ambition av gift i alla fall. Nu kan jag välja en ny ambition för min härskare. Och han skulle behöva ha en son. Så det vill han ha. Det är hans ambition nu, att få en son. Här har vi då också för övrigt mina vasaller, har jag varit inne på förut tror jag. De gillar mig, förutom han här nere då, som är inte del av min härskares religiösa uppfattning. Och då förstås den här Erik av Lundsö, som är min största antagonist i här början. Han kommer vara ett problem. Faktiskt. Men vi får väl se hur det utvecklas. Nu har jag i alla fall en allierad i form av Danmark. Och han har inte fått med sig någon annan på den här factionen än. Och jag har en plott på gång. Jag har fått med mig ett par andra här. Jag skulle kunna visa bara lite kort laws här. Royal Laws of Sweden. Det är ju då lagarna som gäller. Här har vi agnatic, cognatic, elective. Det innebär agnatic, cognatic innebär att både män och kvinnor kan äva, men män äver i första hand. Elective, det är då ett valkungadöme. Här kan man ändra både gender laws och succession laws. Jag kan tyvärr inte göra det än. Man vill gärna ha den här primogeniture. Den äldsta sonen i det här fallet över allt. Man vill inte ha Gavelkind till exempel, där barnen får dela på titlarna som man har. Då splittas det upp väldigt fort. Då blir etten blir ju mer vidspridd, men det, som härskare så får man ju mycket mindre att bestämma över. Så på sikt så vill jag nå den här, men jag kan inte. Det finns en mängd conditions jag inte har uppfyllt. Man måste till börja med härska i 10 år. Så får ingen vasall ha en negativ uppfattning. Och så måste jag ha high crown eller absolute crown authority. Och det är ganska långt ifrån, för jag har minimum just nu. Jag kommer väl att vilja höja den så fort jag har dealat med det här hotet. Vi får se vad det här tar vägen. Det är att man kan bygga på den här plotten lite.
Om vi slår på igen och låter tiden gå så har vi nu 56% plot power. Man kan öka... Han är nu i Uppland för att skima. Jag kan inte ändra det för ni mass. Egentligen skulle jag nog vilja ha en att bygga ett spy network för det ökar chansen för plotten att öka. Dock bara med 6% ser jag. Det finns det vi kan bjuda in till vår plott. Den här med röd tumme, de är not willing to join. Här har vi en som är might be persuaded with a bag of gold. Han vill inte gå med i plotten, men om jag skickar dig en liten gåva så är du, vem är du förresten? Är du viktig? Är du värd att lägga? Courtier? Vi ska sortera dem efter plot power förresten. Nej, det var ingen. Det är en. Det kommer väl knappast göra varken sig till eller från. Jag tror jag kan behöva de här pengarna. Hur mycket var du ville ha? 20. Jag har en inkomst på 4 imorgon. Ja. Då bjuder in dig till plotten också. Så får vi se. Då ska du dyka upp här hoppas jag. Dyka upp här hoppas jag. Där kom du. Tog lite tid på det bara. Skulle kanske kunna fängsla... 27% chans. Och mina andra vasaller kommer att tycka illa om mig. Nej. Det kommer inte gå så bra det här. Han verkligen avskyr mig. Kan jag... Demand religious conversion. Nej. Han vill inte konvertera. Kan ta bort hans titel förstås. Men det kostar prestige och han kommer att hata mig och mina vasaller också. Nej. Vi får hoppas att danskarna räddar mig. Ifall det skulle komma så långt. Kan jag nominera? Nej. Jag har ingen jag kan nominera. Jag kan inte nominera mig själv. Jag har lite de jure claims här. Jag har Dal här. Grevskapet tillhör Sverige. De jure Sverige. Så den kan jag anfalla. Jag har en casus belli. Jag har en anledning att förklara krig mot Norge här. Eller mot Dal. Det är en självständig nation faktiskt. Anfalla den och ta den helt enkelt. Behöver inte... Jag har ett skäl helt enkelt. Och jag har ett skäl att ta viken här från Norge. Men det tänker jag inte börja med nu, utan nu ska vi försöka se om vi kan hantera den här förbannade prins Erik. Vi spolar, vi speedar upp det lite. Pengar trillar in, det går bra. Prestigen ökar med 2,89 månaden, piety med 0,79 och pengarna med 6,48, ja jo. Det är väl bara en fågel när han gör sitt move. Han har sjunkit lite. Han har dock fått fler med, men det kanske jag också har fått. Man kan ju köpa in... kan visa hur det ser ut också. Militärfliken. Jag har här då 1848 man. Från mina egna domäner. Och så har jag mina vasaller har 616. Så jag kan väl slå ihop och få 2,500 man kanske. Inte riktigt. Så kan man ha en grej mercenaries, men de är fruktansvärt dyra och kostar dessutom massa pengar i månaden, så det ska man bara göra om man har mycket pengar och är lite desperat. Religionstabben här, vi har ju två biskopar, Thomas och Albrecht. De gillar då påven mer än mig och kommer därmed att skicka sina intäkter till påven. Vill man ha in mycket pengar kan man sätta upp en antipåve. Då kommer alla prästerskap i närheten att skicka sina pengar till den påven. Och då får man in massa pengar. För det är ju ens egen påve. Problemet är att den vanliga påven, eller den riktiga påven om man så vill, blir lätt upprörd. Och kan exkommunicera en... excommunicate en själv. Och det är inte bra, för då...
Då har det ett kaosenspel för alla. Då kan vem som helst anfalla mig. Då behöver de inga andra skäl än att jag är just utfryst från katolska kyrkan. Slår vi på här igen. Nu är vi framme vid årsskiftet. Oh, vi är framme 1067 utan att vi har blivit utmanade av makten. Jag tänker inte starta några krig. Här säger min spymaster att han kan kanske övertyga en vasall att hålla sig borta. Och det är prins Erik. Vi ser om vi kan få bort honom från en faction så länge. Det skulle vara mycket hjälpsamt. You are right of course. Oh! Very good. Nu hatar han mig ännu mer dock. Men han håller sig borta från factions. Han avskyr mig. Men bra. Jag tänker inte starta några krig. Anfalla någon. Eller ta några större risker innan jag har en tronarvinge. Hon har bra traits. Hon är inte kysk eller någonting sånt. Hon har faktiskt till och med plus 5 i fertilitet för att hon har en bakgrund som charismatic negotiator. Eller utbildning som kan man säga. Så det här kommer bara få rulla på. Jag kommer försöka dra in lite pengar. Här har det hänt något. Ja, just det. Den här factionen har upphört. Åh, titta här! Fate smiles upon me! My wife Sigrid is pregnant. Jajamän. Då är det bara att vänta in. Jag vill... min chancellor rapporterar att han har fått bra diplomatiska förbindelser med Gotland. Det är väldigt bra. Det är nämligen så också att om jag minns rätt så har Gotland här rätt mycket röster när det kommer till vem som ska bli nästa kung. Nej, det han har faktiskt in. Han kommer nog få. Han är väldigt ung. De brukar vara äldre. Men det är ingen Merchant Republican kanske. Nej. Jag äger Närke som är egentligen en del av Östergötland. De jure. Det innebär att han hertigen här kommer att förmodligen... Nej, han har inte börjat tjafsa om att han vill ha Närke än. Det kommer. Vi speedar upp det lite. Och som sagt, min karaktär kan dö precis när som helst. Och gör han nu, då är det game over. För jag har ingen arvinge. Här har någon fötts, en Ragnvald. Han gillar inte mig, fast han är nyfödd. Man har alltid en penalty i början för att man har regerat kort tid. Och ju längre man regerar, desto mindre blir den penaltyn hos ens vasaller och så. Så det är bra att ta det lite lugnt så här i början och låta det sätta sig med etten och ja. Aha, plotten har byggts på. Det är riskabelt i och för sig att om man lyckas ha ihjäl honom så kan man faktiskt bli avslöjad. Och det... Då blir man känd mördare. Han hade mycket plot power. Välkommen till plotten. Nu behöver vi hamna en bit över 100, ja. Med högre procent desto större chans att det kommer ett event. Ah! Daughter was born. Name Sigrid ska hon inte alls heta. Hon ska heta Nanny. Efter Nanny Ogg. Nu kan jag nominera min dotter. Som ser bra ut. Inga konstigheter i traits. Då ska jag nominera henne. Och så passerar det ett år till. Och vi
vi kan spela upp det. Det är en till som har konverterat. Eller någon har konverterat Count Shudman of Järnbäraland. Och därmed så kan vi avbryta det här avsnittet och så syns vi nästa gång. Ha det gott. Hej.